Men vad håller du på med för någonting? Hej! Vad håller du på med för något? Jaha. Du håller på att äta någonting? Ja, gud, jag kunde inte låta bli. Fantastiskt goda. Vad är det för någonting? Kanderade popcorn. Wow. Och bäst av allt så är de både glutenfri, laktosfri och nötfria. Oj. Och så finns det, vad heter den där? Lemon och licorice. Och den här heter strawberry and cream. Men du hade några fler också? Ja. Kaffemocka. Kaffemocka. Och monkey. Monkey pop. Ja, det måste vara nöjd där. Har du tuggat färdigt nu? Ja. Bra, tack.